kapell nästan. Hur känns det att komma hit upp igen? Men inte vinter precis. Nej, det är inte direkt sommar heller kan man säga. Men det är väl alltid trevligt att komma till Norrland. Det är härliga människor, det är fin natur. Och vi har väl inte riktigt 100% tur med vädret, men det är bra. Man får glädja sig åt det lilla, som flickan sa. Jag tittar på eran spelplan, Mats, och jag tror att den är ganska fullmatad både juli och augusti. Ja, det får man ju säga. Där är några arrangörer som inte är så glada för att inte det var plats till dem, men vi får ta det nästa år. Och ja, så är livet. Så det finns inte en glugg någonstans? Då? Jag brukar säga så här att när man talar om framgång i den här branschen som vi spelar i, då får man säga nej till saker och ting. Och vi är i det läget nu, utan att på något vis skryta, att vi faktiskt säger nej till jobb. Det är fullt överallt, så de får komma tillbaka lite senare. Och det är ju angenäma problem i sig, men det trodde man inte för några år sedan faktiskt att det skulle bli så här. Men det har samlat på sig rejält. Du som har som klivit in i det här sammanhanget nu. Och under juli, augusti, jag menar, du hinner ju aldrig över. Du har ju klippkort till båten eller till flyg till Vasa. Ja, jag blir sån här guldmedlem på Finnair. Så att det är... Nej, jag tycker det går bra. Det är smidigt att åka flygplan. Och så. Visst hinner jag hem emellan också. Jag måste skärpa mig och tunga rätt på saken. Och bara rätt så stöd och här det går ut på. Oftast så lämnar vi ju tom på någon flygplats. Då är det ju Arlanda eller Göteborg, va? Och då är han ju hemma på en och en halv timme, men vi kan ha 4-5 timmar hemma. Så brukar han ringa, nu är jag hemma. Det är inte vi. Maria,
att jag älskar dig Maria. Det känns att du lyckan av mig Maria. Maria, träffade min hållplats, du samma som igår. Jag vill följa dig om jag får. Men går det att hålla sams så här, Niklas? Nej. Nej, det är stört och möjligt. Nej då, det går jättebra faktiskt. Och, det finns säkert de som säger annorlunda, men jag vill påstå att vi är inga svåra typer någon av oss. Nu spelar här i Täfte premiärkvällen. Vad ger det dig personligen? Det ger ju förhoppningsvis en feedback. Alltså det känns att det fungerar, att folk gillar det vi gör. Det är ju en av sakerna som gör att man spelar, för att man vill ha lite feedback och lite, inte ryggdunk kan jag säga, men alltså uppskattning. Har ni märkt någonting nere över Sverige om att folk har börjat komma tillbaka? Absolut. Är det ju så. Det känns ju för varje vecka som går så ökar ju siffrorna överlag. Att liksom det är på väg tillbaka. Så när vi pratar med andra kollegor i branschen så säger de ju samma sak. Alltså att det blir bättre och bättre. Folk blir nog, är nog trötta på hela pandemigrejen och nu vågar de igen. Vad hade du sysselsatt under pandemin? Jag har tränat på att bli pensionerad. nej, jag har faktiskt inte. Jag har inte jobbat, jag har inte gjort. Jag har gjort lite andra grejer så, men att så jag försökte helt enkelt njuta av tillvaron och liksom njuta av det som. Oj, här kommer det. Åh, vad du är duktig. Tackar. Varsågod. Tack snälla.
Tack. Tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Tack. Tack. Du är nöjd fortfarande. Nöjd? Ja. Ja, jag är nöjd. Jag är glad bara jag får vara med. Varför de är? Nej, det sköter sig självt allting. Det här, det är liksom, det är som ett självspelande piano. Vi talar om att nu åker vi dit och dit och bestämmer en tid. Och sen så funkar det bara. Det är vuxna människor som kan ta hand om sig själva och ta ansvar för det de gör. Så det är inga som helst problem. Niklas, vad tror du om kvällen i Täftelunden? Alltså en premiärkväll. Ingen värme precis, men vi får ta oss om det. Ja, men som sagt, vädret är ju förhållandevis okej. Alltså det är uppehåll och vad vi vet så är det inget som konkurrerar i direkta närheten. Så att vi håller tummarna för en kanonkväll. På drömmarna som vi alla har, hållsamma människor.
visa, så får man ett värdigt svar. Och vad som är den där i framtiden, inget finns för evigt var. Det är dags att ta farväl, vi var med oss alla minnen från den tiden som har gått. Tid haft ett eget mål, tillsammans bildat sorg och glädje, och inga uppmöts för att vi ska förstå. Vi står ju så tätt in till varandra, snart är det dags att gå. Men vad som är den där i framtiden, vi är för varandra ändå. Det är dags att ta under hela pandemitiden när man gick hemma. Nu hade jag ju förmånen att jobba lite hos en gammal kompis. Så längtade man ju ut. Och det märkliga var ju att det man saknade mest, det var ju det som man normalt tycker är jobbigast. Det här själva turnerandet, att åka buss och köra buss, det tycker man oftast är det tyngsta i den här branschen. Men det var ju egentligen det man saknade mest. Den här gemenskapen vi har när vi sitter i bussen. Nu är vi tillbaka igen och det är fantastiskt skönt. Min seniorita är så varm och skön. Nu är min lycka min stora dröm. Tänk att vi två nu är ett par.
inga tvivel vill längre kvar. Röda rosig från Mexiko, jag väntar. Tack så mycket för det, grabbar. Tack för det. Tackar.